Hallå, Daniel Nilsson är teknisk avdelning i Lysekils kommun. Vi får en hel del frågor just nu om vad vi håller på med i kommunhuset och det kan inte jag svara för allt som händer, men här bakom håller vi på med en liten ombyggnation som vi tänkte vi skulle presentera lite grann. Ja, här kommer då bli vårt nya kontaktcenter och det kommer att bli helt annorlunda än det ni är vana vid, för istället för det här lite instängda receptionskänslan så ska det bli mottagande rum där alla känner sig välkomna. In bort där kommer vi ha personalens avdelning med receptionsdisk. Här kommer det bli en stor öppen yta där med soffor, lite kaffehörna borta i hörnet och ett par samtalsrum i änden. Här kommer vi då ändra lite grann vad gäller ingången till resten av kommunhuset med en öppen yta in emot mötesrummet i hörnet och betydligt mer mottagande än vad det har varit tidigare. Här är det första man stöter på när man kommer in genom från entrén. Det blir en vägg med information. Här kommer att finnas en digital kiosk för att man kan söka sin information själv. Så att tanken är att det ska vara mycket lättare, mycket snabbare att få fram den information man behöver. Lyckas man inte riktigt där så kommer personalen att finnas bakom disken och hjälpa till, givetvis. Ja, som sagt, i nuläget ser det ut som ett totalt kaos, men om några månader kommer alltså här att öppna det nya kontaktcentret där alla kommer att känna sig välkomna.